Hej! Då var det dags för potenser. Potenser så börjar vi med en repetition från i fjol. Det här är någonting som jag visade åt dig i fjol. Det här är alltså 2 upphöjt till 5. Det här kallas potensuttrycka. Där den här stora siffran här nere är basen. Och den mindre där uppe till höger så är exponenten. Exponenten säger hur många gånger man ska multiplicera basen med sig själv. Så 2 upphöjt till 5 är samma sak som 5 stycken 2 som du multiplicerar, som blir 32. Och svaret är potensens värde. Lite annan repetition från i fjol är det första exemplet. Minus 4 upphöjt till 2. Det här betyder ju samma sak som 2 som exponent, så jag ska ha 2 stycken minus 4 som multipliceras. Så minus 4 gånger minus 4. Minus gånger minus blir plus och 4 gånger 4 är 16. Om man inte har parentesen här och ett minustecken framför, så då är det 2 stycken 4. Så det här är egentligen 4 upphöjt till 2 med ett minustecken framför. Alltså, det här minustecknet är samma som det och sen har jag 4 gånger 4. 4 gånger 4 är 16 och sen det här minustecknet framför. De här mellanstegen behöver du inte skriva ut, de får du hoppa över. Men svaret räcker att du har det med. Sen kommer lite räknesättens ordningsföljd. Du kommer ihåg att potenser måste räknas före du räknar en subtraktion. Så först måste du räkna ut att vad är 2 upphöjt till 3? 3 gör du ingenting åt. 2 upphöjt till 3 är samma sak som 2 gånger 2 gånger 2. 2 gånger 2 är 4 och 4 gånger 2 är 8. Så 3 minus 8 som är lika med 5. Det här är allt repetition från i fjol. Nu kommer det nya. Det vill säga om vi har en bokstav som bas, det vill säga en variabel som bas. Hur gör man då? Om du jämför med mitt förra, den här repetitionen, så har jag 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Det är 5 stycken 2. Då kan man skriva så många som det finns här. Så skriver man exponenten och vilken siffra man sedan multiplicerar, så det är det som är basen. Oberoende om det är en siffra eller om det är en bokstav där, så gör man likadant. Alltså, B, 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 B. 5 stycken B som multipliceras med sig själv, alltså det är samma sak som B upphöjt till 5. 5 stycken och basen är B, alltså B som multipliceras. Och det är alltid det här man ska försöka sträva efter att skriva. Att går det att skriva som en, med en exponent, så gör man det. Alltså som en potens, för det blir kortare. Går det här att skriva kortare? Jo, jag har samma som multipliceras med sig. Så då kan man använda potenser. Nu är basen minus c, för det är minus c som jag multiplicerar flera gånger. Och det är 2 stycken där. Så det där är samma sak som minus c upphöjt till 2. Lycka till med att multiplicera potenser.